Titta in i världens häftigaste bok, Bibeln. Bibeln är en fantastisk bok, både spännande och lärorik. Men den är framförallt Guds eget ord till oss människor. Att det finns spännande berättelser i Bibeln, det kommer du säkert att förstå när du lyssnar till den här kassetten som handlar om Daniel och hans tre kompisar. Det hände för ungefär 2600 år sedan. Konungen kommer! Vår konung Nebukadnessar är enorm! Det är hans förtjänst att Babylon nu är ett världsrike! Och vår stad Babylon är hela jordens huvudstad! All ära till vår konung Nebukadnessar som lett våra soldater i striden mot alla jordens rike! Och segrat! Nu kommer han! Leve konungen! Kung Nebukadnessar är hela jordens konung! Det är bara en sak som fattas. Det vore det sant som de ropar. Israel! Israel! Vi ska ta Israels land också. Så fort som möjligt. Så kommer det vara ett faktum att jag är hela jordens konung. I Israel var allt som vanligt. Jerusalem, landets huvudstad, låg där med sina murar runt om sig som skydd mot inkräktare. Den finaste byggnaden i Jerusalem var naturligtvis templet som kung Salomo låtit uppföra för många år sedan. Meningen var att man på ett speciellt sätt skulle tillbe himmelens och jordens skapare, den Gud som så många gånger hjälpte Israel i svåra situationer. Men nu hade de flesta bytt ut Gud mot avgudar av stenar, trä och järnföremål. Då plötsligt... Babylonien har trängt in i landet. Vad ska vi ta oss till? Kung Nebukadnessar kommer med alla sina soldater. Vi flyr till Jerusalem och in i templet. Kom igen, snabbt! Det var lätt för Nebukadnessar och alla hans soldater att inta Israels städer. Och nu återstod bara en stad, Jerusalem. Vi omringar hela staden! På en given stridssignal stormar vi dess murar och slår ner allt motstånd. Men kom ihåg, så lite blodspillan som möjligt. Vi ska ta folket som slavar och föra dem hem till Babel. En sak till. Rasera hela muren och bränn ner vartenda hus. Och detta, Guds tempel. Men, hör upp ni babylonier. Innan ni förstör deras Guds tempel så ska ni ta vara på dess silver och guld. Vi ska ha den också! Israels folk hade alltså lämnat Gud. Det var därför situationen nu var så svår, men det fanns undantag. Det var den unge Daniel och hans tre kompisar. Sadrak, Mesak och Abednego, låt oss aldrig lämna tron på vår Gud, vad som än händer. Nej, nej, då vore det helt hopplöst. Vi fortsätter med Gud. Min fader i himlen, hjälp oss. Ja, hjälp oss. Är alla redo för tidernas största anfall? Så satte anfallet igång. Israels män stod med sina bågskyttar på muren. Men snart var flera träffade av Nebukadnessars skyttar. Ha! Vilken fullträff! Anfallet gick snabbt. Man bröt upp portarna i muren. De babyloniska soldaterna gjorde precis som Nebukadnessar sagt. Man brände ner alla hus. Men innan man förstörde det stora fina templet tog man ut alla dyrbara föremål, bland annat hundratals vackra skålar i rent silver och guld. Har ni sett? Vilken ljusstake! Den stora ljusstaken i rent guld med sju armar vägde ungefär 30 kilo och hade många vackert utsyrade blomsterdekorationer. Den passar bra i min tronsal. Sätt kedjor runt halsarna på alla slavar. Men strunta i det allra äldsta. Han kommer ändå inte att vara till någon nytta. Ni ska få den stora äran att jobba vidare med byggandet av jordens huvudstad, Babel. Snabba på, era lathundar! Sadrak, Mesak och Abednego, kom ihåg att vår Gud ska hjälpa oss vad som än händer. Håll mun, pojkvasker! En av de gamla männen som lämnades kvar i Israel var en Guds profet som hette Jeremia. Han hade många gånger varnat Israels folk.
vad som skulle komma hända på grund av deras olydnad. Israel, Israel, varför vill ni inte lyssna när jag varnar dig? Gud, var med mitt folk när de förs till Babel som slavar. Gud sa till Jeremia att när 70 år har gått kommer folket att få vända åter tillbaka till Israel. 70 år? Åh, min Gud! 70 långa svåra år. I Babel var stämningen hög. De israeliska slavarna skulle komma tågande på den stora processionsgatan som gick rakt igenom staden. Utmed gatan låg flera olika tempel där man tillbar sina avgudar. Guden Nimha hade sitt tempel liksom gudarna Nabo och Istar. Till guden Istars minne hade man också byggt en stor port över processionsgatan i Starporten, som hade blå glaserade byggstenar dekorerade med tjurar och fantasifulla drakar. När man passerade genom porten såg man på höger sida kung Nebukadnessars stora palats. Längre ner på gatan hade Nebukadnessar låtit återbygga Babels torn, som även kallades för Ziguratet. Runt staden Babel var en stor hög mur som på norra sidan gick ut med floden Eufrat. Nebukadnessar stod nu på taket av sitt palats och väntade. Haha, vilken seger! Vilken seger! Leve konung Nebukadnessar! Långt där borta kommer de! Slavarna kommer! Välkomna, välkomna hit till Babel! Asbenas! Min käre gode Håman! Jag har tänkt att några av de yngre slavarna skulle få arbeta här i mitt palats. Så välj ut några stiliga pojkar och låt dig gå i skola först, så att de kan lära sig vårt språk och läsa våra skrifter och lagar. Jag tror att 3 års skolgång skulle vara bra som förberedelse. Ja visst, o konung. Så bra. Aspenas valde av de israeliska pojkarna bland annat Daniel, Sadrak, Mesak och Abednego. Aspenas blev deras lärare och rektor. Grabbar, Gud ska hjälpa oss i den här skolan. Det är alltså ni som fått det stora förtroendet att bli utbildade i kungens egen skola. Ta vara på den möjligheten som ni nu har fått. Annars kanske det finns andra arbetsuppgifter. Alla eleverna i skolan jobbade hårt för att inte mista sin plats i klassen och istället bli en hårt arbetande slav i utbyggandet av Babel. Vid det tillfälle när Nebukadnessar åt middag så sa han lite för sig själv. Jag är nu hela jordens konung. Ingen annan har varit det förut. Dessutom är jag nog verkligen den stiligaste mannen på jorden också. Ja, jag måste hämta en spegel. Vilken fin hy jag har. Och så vackert skägg också. Det beror nog på den mat jag äter. Och på mitt goda vin. Pojkarna i skolan. Om de ska arbeta här i slottet måste de ha fin hållning och se bra ut. Aspenas! Aspenas! Ja, här är jag, o konung Nebukadnessar. Nå, och hur går det med pojkarna? Mycket bra, mycket bra. Speciellt för 4 av pojkarna. Ja, det är bra. Jag har nu beslutat att de ska ha samma matsedel som jag har. För att de ska bli stiliga män med fin hy och skägg. Precis som jag. Och när jag äter fläskkotlett ska de alla äta det. Och när jag dricker vin ska de dricka samma sorts vin som jag. Jaha. Ta med lilla hovmästaren mitt beslut. Ska ske. Tack, Aspenas. Bra förslag, jag kommer. Daniel och hans 3 kompisar
var noga med att varje dag be till Gud i himlen. De bad varje morgon och kväll och dessutom en stund på middagsrasten. Nu sa Gud: Daniel, Sadrak, Mesak och Abednego, drick inte kungens vin. Drick istället vatten och ät istället grönsaker. Ja, det är bäst att lyda Gud. Men vad ska Aspena säga? Ja, det får vi väl se. Va? Ska ni inte äta kungens mat? Den godaste som lagas i hela vårt rike. Vatten och grönsaker. Har er Gud sagt det? Om ni bara äter grönsaker och dricker vatten kommer era ansikten att bli skrynkliga som russin. Vad ska kungen säga om man får reda på det? Jag får ju sparken från mitt jobb. Ja, men vi kan väl få pröva några dagar bara och se om vi blir som russin. Okej då. Men inte ett knyst om det här. Vi får prova i 10 dagar. Och när 10 dagar hade gått. Får se på er nu då. Mm. Ja, det var inte så tokigt. Ni har ju riktigt fin hy. Det är nästan bättre än de andras. Ni får fortsätta med vatten och grönsaker, men i hemlighet. Och Gud hjälpte och välsignade Daniel och hans 3 kompisar. Och Gud gav den visa och förståndiga hjärtan. Daniel fick av Gud bland annat ett speciellt förstånd att uttyda drömmar. De 3 åren gick fort. Pojkarna hade nu blivit duktiga unga män. Och snart var det dags för examen. Nebukadnessar kom till skolsalen för att se sina nya slottsbetjänter. Flera svåra frågor ställdes till eleverna. Och Daniel, Sadrak, Mesak och Abednego gav alltid bra svar. Daniel, kan du svara på den här frågan? I Remrabis lagsamling står det i den 28:e paragrafen att alla som tänker ingå äktenskap ska hålla i minnet att alltid... Aspenas, du har lyckats väl med dina elever. De där 4 ynglingarna som satt till höger i salen, vad heter de? Det är Daniel, Sadrak, Mesak och Abednego. Aspenas, dessa 4 ynglingar ska från och med nu räknas till de vise i Babel. Oj, Daniel och hans kompisar skulle räknas till de vise i Babel. De vise i Babel bestod av män som skulle ge konungen goda råd i besvärliga situationer. Men det var inget trevligt sällskap, det där vise i Babel. För de bestod av 4 konstiga grupper. Den första gruppen var spåmän som genom sina spådomar försökte säga vad som skulle hända i framtiden. Sen fanns det en grupp besvärjare som genom att besvärja och svära trodde att det skulle bli som de sa. Det fanns också en grupp trollkarlar som genom sina trollkonster försökte lura kungen. Den 4:e gruppen var alla stjärntydare i Babel. De studerade stjärnorna, ja, inte bara såg på dem hur vackert de lyste på himlen, utan de skrev i sina så kallade astrologiböcker om stjärnbilder och att alla människor var födda i stjärnbilder. Om de bara fick reda på när en människa var född, så skulle de kunna räkna ut i sina böcker vad som skulle hända med den människan i framtiden. De gav också så kallade goda råd och sa vad man särskilt skulle tänka på. Det roligaste som de vise i Babel hade att göra, det var när de blev kallade till kungen för att ge honom goda råd. Varje grupp försökte komma med de bästa råden, och den grupp kungen tyckte han fick bäst råd av fick rik belöning. Vi är bäst! Nej, det är vi trollkarlar! Bu för trollkarlarna! Ni trollkarlar är ingenting mot oss stjärntydare. Se bara vilka bra böcker vi har. Men nu fanns det en 5:e grupp. Och det var ju Daniel, Sadrak, Mesak och Abednego. Och de räknade med Gud i himlen. En natt när kung Nebukadnessar låg och sov vaknade han plötsligt. Sadrak! Tänd lampan fort! Ja visst. Fort sa jag! Hur är det fatt, kungen? Jag har haft en dröm, en så otäck dröm. Men oj då. Nebukadnessar hade länge legat vaken på natten och undrat hur framtiden skulle bli
för hans stora rike. Och om man alltid skulle komma ihåg och hylla hans minne. Och nu hade Gud gett honom en dröm. Alla vis i Babel ska genast komma hit! Jag måste få reda på denna dröms betydelse. Wow, vi ska klara det! Åh nej, tänk på att vi besvärjare också är med. Jag har i natt haft en dröm och jag vill veta dess betydelse. Jaha, ja visst. Hur var drömmen? Ja, jag vill naturligtvis att ni säger vad det var som jag drömde också. Ja, men det går ju inte. Tyst! Om ni inte kan säga vad jag har drömt är ni inte trovärdiga. Ni kan annars bara stå där och hitta på. Men snälla någon då. Om ni inte säger med detta kommer ni att dödas imorgon. Ja, men ingen kung har någonsin haft sådana krav. Tyst! Och välkomna med svaret innan klockan 9 imorgon. Uppfattat? Försvinn! Ingen grupp kom tillbaka med svaret nästa morgon. Harjok, min gode översten. Döda alla vise i Babel! Ska ske, konungen. Vi börjar med de där 4 israeliska pojkarna. Men vi har inte fått reda på någonting. Och konung, vi måste ju få en chans också. Ja, ja. Jag glömde visst er. Harjok, alla får leva ett dygn till. Men om ingen kommer till imorgon bitti, då, ja, då är de inte mycket värda. Sadrak, Mesak och Abednego. Det enda vi kan göra nu, det är att be till vår Gud att han visar oss drömmen. Ja visst, självklart. Det måste vi göra. Den natten bad Daniel, Sadrak och Mesak och Abednego ivrigt till Gud. Och mitt i natten såg Daniel liksom en film på väggen. Och det han såg var precis det som Nebukadnessar hade drömt. All ära till vår Gud som uppenbarat för oss det som vi bad honom om. Och på morgonen sprang de alla 4 till officeren Harjok. Vi vet vad Nebukadnessar drömde. Va? Vad säger ni? Då är det väl bäst. Ni får komma in och berätta det för konung Nebukadnessar. Och Harjok förde Daniel, Sadrak, Mesak och Abednego till den stora tronsalen i palatset där Nebukadnessar satt och väntade. Den hemlighet som kungen begär att få veta kan inga besvärjare, spåmän, trollkarlar eller stjärntydare meddela kungen. Men det finns en gud i himmelen som kan uppenbara hemligheter. Och han har låtit kung Nebukadnessar veta vad som ska hända i kommande dagar. Va? Vet ni vad jag drömde? Kungen drömde om en stor jättestaty som glänste i solen. Huvudet var av bästa guld. Dess bröst och armar av silver, dess mage och höfter av koppar. Benen var av järn och fötterna av järn blandat med lera. Sen kom det en sten farande genom luften och träffade statyn så att det bara blev massor av små smulor som vinden blåste bort. Men stenen fanns kvar och började växa till ett stort berg som uppfyllde hela jorden. Det är rätt! Helt rätt! Men vet du vad drömmen betyder? Ja, det har Gud också visat oss. Jaså? Oj, oj. Du, Nebukadnessar, och ditt världsrike är guldhuvudet. Men det ska inte finnas kvar jämt. Va? Ja, det kommer att uppstå ett nytt världsrike. Det är det som menas med silverarmarna och silverbröstet. Sen kommer ett nytt världsrike till. Det är kopparmagen. Och sedan ett till. Det är järnbenen. Och den där stenen? Är Guds rike. Himmelriket som kommer att finnas kvar i evighet. Så har en stor Gud uppenbarat för kungen vad som ska ske i framtiden. Och drömmen och dess uttydning är helt tillförlitlig. Oj, oj. Nebukadnessar föll ner på sina knän. Er Gud är en Gud över alla andra gudar. Eftersom denna hemlighet uppenbarats. Jag insätter dig, Daniel, till föreståndare för alla de vise i Babel och till statsministern över hela provinsen Babylon. Och de där stjärntydarna och de övriga stollarna, ja, de var ingenting att ha. Oj, oj, oj. Mina vänner Sadrak, Mesak och Abednego blir alla från och med nu borgmästare i Babylon.
När Daniel, Sadrak, Mesak och Abednego lämnade tronsalen hade de med sig fina, dyrbara presenter som de fått av Nebukadnessar. Men efter en tid... Men det är ju inte klokt! Ska mitt världsrike inte finnas i evighet? Nebukadnessar gick till sin stora skattkammare. Åh, fina prylar det här. Tjusiga grejer från templet i Jerusalem. Templet gick att förstöra. Men hur ska drömmens uppfyllelse kunna förstöras? Åh, vilken ljusstake! Tung så det förslår! Åh, minst 30 kilo! I bara rent guld! Och jag som är guldhuvudet i den här drömmen. Den här ljusstaken ska jag ha i min tronsal. Så skulle inte drömmens uppfyllelse saboteras om jag lät tillverka en jättestaty i rent guld. En staty föreställande mig, kung Nebukadnessar, som ska tillbedjas som en gud. En stor brännugn ska också tillverkas. Alla som inte tillber guldstatyn som sin gud ska kastas i ugnen vars låga ständigt brinner. Då kommer det bara leva människor som tillber den statyn. Ingen tillber den store guden i himlen. Han kan då inte genomföra sina planer. Och guldstatyn, guldet, det starkaste material som finns, kommer att finnas kvar i evighet. Precis som mitt rike! Många arbetare jobbade med statyn som blev 30 meter hög. Den stora ugnen byggdes precis bredvid statyn. Så kom invigningsdagen. Den här dagen har jag väntat på. Då jag inte bara är världshärskare, utan också alla människors gud. Alla förnäma och betydelsefulla män var inbjudna till invigningsfesten, liksom alla de vise i Babel. Alla utom Daniel. Nebukadnessar antog att Daniel inte skulle falla på knä och tillbe statyn, men alla andra skulle säkert göra det. En man som kallades Herold ropade ut Nebukadnessars budskap. Ni kommer snart få höra musik spela. Då ska ni alla falla ner på knä och tillbe den gyllene statyn som är i nya gud. Den som inte tillber statyn kommer bli slängd i den brinnande ugnen. Så spelades musik och alla föll på knä för guldstatyn. Utom tre män, Sadrak, Mesak och Abednego, som också var inbjudna, men nu alla stod upp och bad till Gud i himlen istället. En av stjärntydarna såg detta och sa till sin kamrat. Men titta där, de står upp. Ja, titta. Det är ju de där nya borgmästarna. Egentligen slavar från Israel. Sadrak, Mesak och Abednego. När det här är slut springer vi och meddelar kungen det här. Kanske får vi då nya högre befattningar. Och när invigningen var klar. Åh, kung Nebukadnessar, tre män trotsade ditt påbud. Va? Vilka då? Sadrak, Mesak och Abednego. Soldater, hämta hit dem! Är det sant att ni inte böjde knä för vår nya gud när musiken spelade? Ja, det stämmer. Ni föraktar alltså denna gud. Men ni ska få en ny chans. Musiken ska få spela en gång till, enbart för er skull. Och om ni då inte tillber statyn kommer ni att kastas i den brinnande ugnen. Och vilken gud skulle då kunna rädda er? Ja. Det behövs ingen mer chans. Vi kommer ändå inte att tillbe denna staty som gud. Vi har himmelens och jordens skapare som vår gud. Idioter! Värme upp ugnen! 7 gånger hetare än den någonsin har varit. Soldater förde nu ut Sadrak, Mesak och Abednego till ugnen. Efter dem gick Nebukadnessar med knutna händer och pionröd i ansiktet av ilska.
Stora eldsflammor brann ur ugnens skorsten. Sadrak, Mesak och Abednego bands med tjocka rep och de starkaste soldaterna gick fram och kastade in Sadrak, Mesak och Abednego i ugnen. Men när soldaterna sprang bort från ugnen föll de döda ner av den starka värmen. Hallå! Öppna ugnsluckan så vi får se när det brinner! Men var de inte bara tre som stängdes in? Vem är den fjärde? Sadrak, Mesak och Abednego gick omkring i eldsflammorna tillsammans med en Guds ängel. Bara repen tycktes ha brunnit upp. Inget mer brann på dem. Kom ut! Och ut ur elden kom Sadrak, Mesak och Abednego. Det är bara repen som har brunnit upp. Det luktar inte bränt om deras kläder eller hår. Nebukadnessar föll ner på sina knän. Gud, himlens Gud, förlåt mig. Förlåt mig för guldstatyn. Du är den enda levande guden som kunnat rädda dina tjänare genom dessa eldslågor. Och så lät Nebukadnessar skicka ut ett nytt meddelande till hela det stora riket att guldstatyn inte mer skulle tillbedjas, utan hellre Sadrak, Mesak och Abednegos gud. Därefter lät Nebukadnessar Sadrak, Mesak och Abednego få ännu mer makt i det babyloniska riket. En tid efter denna fantastiska händelse tyckte Nebukadnessar att han inte behövde Gud längre. Han var ju faktiskt fortfarande den store världshärskaren. Då hade han en ny dröm. I all sin dag, en ny dröm som nog betyder något speciellt igen. Så kallade han på sina spåmän, trollkarlar, besvärjare och stjärntydare. Jag har drömt igen. Jag ska berätta för er vad jag har drömt. Bara ni säger vad det betyder. Det är bra, det klarar vi. Ni förstår, jag drömde om ett stort träd som växte på jorden och räckte nästan ända upp till himlen. Alla fåglar byggde där sina bon och alla jordens djur åt av dess frukter. Då kom en ängel från himlen som ropade högt: hugg ner trädet! Och trädet höggs ned så att bara stubben blev kvar. Och stubben blev fastbunden med bojor. Ja, vad betyder drömmen nu? Ja, men vad betyder drömmen, sa jag? Vi vet inte. Inte vi heller. Va? Ni är ju odugliga allihop. Jag har ju till och med berättat vad jag drömde. Försvinn! Ut härifrån! Och så fick till slut Daniel komma istället. Du kan förstås säga vad drömmen betyder. Ja, det kan jag. Ja, men säg det då. Du måste säga precis allt. Jag skulle önska att drömmens betydelse gällde konungens fiender istället. Jaså? Vad då? Trädet i drömmen är du själv, kung Nebukadnessar, som blivit så stor och mäktig. Du måste tänka på att Gud i himlen är den högste, som råder över alla människors riken och ger dem åt vem han vill. Annars kommer du som trädet att förlora din makt. Men att stubben fanns kvar fastbunden med kedjor... Ja, vadå? Ja, det betyder att du får leva ungefär som ett djur på marken. Och att du återfår din makt när du vänder dig till Gud och ödmjukar ditt hjärta. Ja. Men lyssna nu till ett gott råd. Gör dig fri från din synd och gör gott mot de fattiga. Då kanske detta inte kommer att hända. Men en vacker dag, ett år senare, gick Nebukadnessar på slottets takterrass och såg ut över Babel. Detta är det stora Babel, världens centrum, som jag byggt i min ära och härlighet. Då talade Gud och sa: ditt rike ska nu tagas ifrån dig, Nebukadnessar. Du ska nu få bo bland djuren tills du förstår vem som är den högste. Och Nebukadnessar föll ihop på slottets takterrass. Han förlorade sitt förstånd och blev, kan man säga, sjuk i huvudet. Kung Nebukadnessar, middagen är serverad. Vad har hänt? Kom, får ni se vad Nebukadnessar gör. Hur mår kungen egentligen? Ingen ville ha med Nebukadnessar att göra. Han blev utslängd i naturen där han kröp omkring på sina knän.
Ingen brydde sig om honom. Han åt gräs och förstod inte att han någon gång borde tvätta sig. Håret växte och blev som örnfjädrar och naglarna blev som fågelklor. Smutsigt och äckligt. Men efter några år... Gud i himlen! Ge mig tillbaka mitt förstånd! Gud! Tack Gud! Men så jag ser ut! Jag måste tvätta mig! Här i bäcken! Gud! Tack min Gud! Och snart såg folk Nebukadnessar komma gående i Babel. Men där är Nebukadnessar. Så stilig han är. Ja, verkligen. Kung Nebukadnessar är tillbaka. Bra! Bra! Hurra! Och snart var Nebukadnessar i slottet som kung igen. Gud har förlåtit mig alla mina synder. Han är den högste. Och jag vill bara vara hans tjänare. Nebukadnessar var som en helt ny kung. En glad och vänlig kung. Som ville att alla människor skulle ha det bra och han var mycket omtyckt av alla. Nebukadnessar var nu rätt gammal och pratade ibland med sin sonson som hette Belsassar. Ja du lille Belsassar, en sak ska du komma ihåg när du en gång blir kung. Bli då inte som din farfar en gång var då han var mallig och inte ville lyda Gud i himmelen. Så ska inte jag bli farfar, jag tycker om Gud. Det gläder mitt hjärta, du lille Belsassar. Åren gick och Belsassar blev tonåring. Belsassar, en gång ska du bli kung. Men kom ihåg att inte bli högmodig. Och glöm ej bort att räkna med Gud. Nej, nej, farfar. Efter ytterligare några år. Belsassar, min sonson. Glöm nu inte bort vad jag har sagt. Tjata inte om det där nu igen. När Nebukadnessar dog var det många människor som sörjde honom. Hans son som hette Nabonidos ville inte vara kung i Babel utan det blev hans sonson Belsassar. Belsassar försökte nu göra sig populär genom att anordna stora och dyrbara fester för de förnämsta och rikaste människorna i Babel. Men med Daniel och hans tre kompisar vill han inte ha något att göra. Välkommen till festen. Ikväll ska vi dricka riktigt gott vin. Ja! Det blir många fester i den stora tronsalen i slottet. Belsassar är bra! Ja! Tidens bästa konung, ja! Belsassar! Ja! Leve konungen! Ja! I ett land som hette Persien, som nu heter Iran, samlades folket till uppror. Man ville bli fria från babylonierna. Det lyckades bra för de persiska soldaterna som kom fram ända till staden Babel. Utanför de höga murarna runt Babel stod nu den persiska armén som leddes av Kyros. Vi ska vänta på ett lägligt tillfälle. Jag har en fantastisk plan. Men Belsassar brydde sig inte om att Babel var omringat av perserna. Han gjorde istället en ny jättefest i tronsalen för 1000 gäster. Välkomna. Ikväll ska vi fira den kommande segern över perserna. Ja! Babel kan ingen inta. Nej. Låt oss dricka oss glada och prisa våra gudar. Belsassar i helhet! Ni ser alla här denna sjuarmade ljusstake i rent guld. Den tog våra soldater när vi erövrade Jerusalem och förstörde deras gudstempel. Och därmed krossade vi även deras gud. Hämta hit alla guld- och silverskålar från detta förstörda tempel. Och låt oss ikväll dricka vårt vin ur de skålarna. Samtidigt ska vi prisa våra gudar Ishtar, Nimnan och Nabu. Jaha! Jaha! Skål för eviga Babylon! Jaha! Och för dess konung Belsassar den evige! Jaha! Men, vad är det där? På väggen ovanför den stora ljusstaken syntes en stor hand som skrev bokstäver på väggen. Vad är det där? Vad betyder bokstäverna? Belsassar var så rädd att han var helt vit i ansiktet. Det enda som hördes i den stora salen var Belsassar och hans knän som skakade mot varandra. Är det ingen som begriper vad det står? Hämta hit spåmännen, trollkarlarna, besvärjarna och stjärntydarna.
Den som uttyder skriften på väggen får den gyllene kedjan om sin hals och blir räknad som den tredje herren i riket. Va? Kan ni inte? Då kom Belsassars mamma. Lugna dig lite, Belsassar. En man som din farfar Nebukadnessar fick hjälp av många gånger var en man som hette Daniel. Hämta hit honom, fort! Och Daniel kom. Kan du förklara skriften på väggen så får du den gyllene kedjan om din hals och blir räknad som den tredje herren i riket. Guldkedjan kan du ge till någon annan. Jag ska meddela uttydningen av skriften ändå för konungen. Det är Gud som har skrivit på väggen. Och du, Belsassar, blir varnad av din farfar att inte bli högmodig. Men du har till och med låtit alla dricka vin ur dessa heliga guld- och silverskålar. På väggen står det Mene, mene, tekel, u, farsin. Och det betyder? Du är vägd på en våg och befunnen för lätt. Ditt rike ska överlämnas åt perserna. Sätt på honom den gyllene kedjan. Daniel är nu den tredje herren i riket. Den här natten lät Kyrus perserna leda bort Babels vattentillförsel från floden Eufrat, så att det gick att komma in under Babels mur utmed floden. Perserna in i Babel! Va? Hjälp! Den här natten dödades i en kort strid kung Belsassar. Kyrus av Persien var nu den nye världshärskaren. Vi har nu kommit fram till silvret på bildstoden. Det andra av de fyra världsrikerna som skulle komma, om vilket Nebukadnessar drömde i sin första dröm. Denna stad Babel ska vi ej förstöra. Den passar bra i mitt stora persiska rike. Kyrus blev en rätt bra kung. Han tillät alla israeliterna i Babel som ville att återvända till Israel. Efter några år blev Darius kung över det nya stora persiska världsriket. Jag behöver 120 duktiga män som ska kallas satraper. De ska kontrollera att alla människor betalar sin skatt ordentligt. Också anställdes 120 satraper. Men efter ett tag... Jag behöver nog 3 furstar som kontrollerar satraperna. Att allt går rätt och riktigt till. En av de 3 furstarna var Daniel. Daniel var nu både gammal och vis. Och Darius märkte snart hur duktig han var. Jag behöver nog en överförste som har ansvar för alla furstar och satraper. Daniel är givetvis den man som passar bäst för den uppgiften. Men det tyckte inte de övriga furstarna och satraperna. Det är ju inte klokt att den där Daniel håller på ska bli överförste. Jag vore väl mer lämplig. Eller vad sägs om mig? Jag tycker att jag vore perfekt för jobbet. Ja, i alla fall inte Daniel. Daniel är ju inte så dukt som Darius går och tror. Vi borde kontrollera honom lite grann. Och varje dag försökte furstarna och satraperna hitta något fel som Daniel gjorde. På dagarna stod de gömda och såg vad Daniel gjorde. De spionerade till och med utanför hans hus. Inget vi kan anklaga honom för. Hopplöst. Men vänta. Jag har en idé. Han ber ju till sin gud 3 gånger om dagen. På morgonen, på middagen och på kvällen. Vi skulle nog kunna få fast honom om vi fick en lag som sa att kung Darius är den enda guden som folket får be till. Alla furstarna och satraperna sprang till slottet med sin hemliga plan. Leve kung Darius! Vi är några furstar och satraper som har ett mycket bra förslag. Låt dem alla komma in. Ja, hela vårt folk uppskattar konung Darius så oändligt mycket. Det skulle vara en stor ära för vårt folk om konungen fick tillbedjas som gud under 30 dagar. Och det skulle skrivas in i vår lag! Och den som bryter mot den lagen? Kastas i lejongropen. Gode Darius, låt vårt folk få uppleva denna stora ära. Ja, vi säger väl det då. Ja! Vi ordnar genast så att hela vårt folk får reda på denna glada nyhet. Jag är en gud i 30 dagar. Men vad Darius inte visste var att alla satraper och furstar var samlade utanför Daniels hus. Daniel såg flera som kikade in genom fönstren.
Det var kväll och dags för Daniel att be till Gud i himlen. Aldrig att jag tillber någon annan än Gud i himlen. Darjaves är visserligen kung, men ändå bara en människa. Så böjde Daniel knä och bad till Gud i himlen. Kolla! Han ber som vanligt till sin Gud! Saken är klar, vi har honom. Kung Darjaves, vi har hittat en som bryter mot vår nya lag. Då ska han kastas i lejongropen. Här har vi honom! Men då, Daniel, det går inte. Vad står det i lagen? Nej, inte Daniel. Är inte vår lag till för att hållas? Darjaves gjorde allt för att rädda Daniel. Han sökte igenom alla lagar om det fanns en annan lag som kunde göra Daniel fri. Men ingenting hjälpte. Soldater förde nu ut Daniel till lejongropen. Satraperna och furstarna följde glada med. Darjaves var helt förtvivlad. Han tyckte så mycket om Daniel. Jag hoppas att din Gud som du så helhjärtat tjänar på något vis ska rädda dig från dessa lejon. Daniel knuffades ner i den stora gropen som var full av hungriga lejon. En stor sten drogs över hålet. Darjaves satte sitt sigill på stenen, vilket betyder att ingen fick ta bort stenen utan kungens tillåtelse. Den här kvällen gick Darjaves hem till slottet med tunga, sorgsna steg. Inget var roligt längre. Han kunde inte sova på hela natten. Han bara låg och tänkte på Daniel. Daniel. Han vred sig till den andra sidan. Daniel, hur kunde jag vara så dum och gå med på ett sånt förslag? När morgonen kom klädde Darjaves snabbt på sig och sprang bort till lejongropen. Han ropar till vakterna. Ta bort stenen! Daniel, lever du? Daniel! Då hörs något nere från gropen. Här är jag, kung Darjaves. Min Gud har sänt sin ängel och hållit ihop alla käftar på lejonen. Jag har inte gjort något som förtjänar döden. Han lever, hjälp honom upp. Tack gode Gud i himlen. Och på konungens befallning blev alla furstar och satraper som hittade på det här förslaget själva kastade i lejongropen. De hann knappt ner förrän lejonen var över dem. Nu skriver jag en ny lag. Den förra lagen gäller inte längre. Hellre bör vårt folk prisa och be till Daniels Gud, han som hjälpte Daniel i lejongropen. Och så fick Daniel ännu mer makt och ära i det persiska riket. Det var år 605 före Jesus som Daniel, Sadrak, Mesak och Abednego blev förda som fångar till Babel. Jerusalems tempel förstördes år 586 före Jesu födelse. Profeten Jeremia profeterade att templet skulle återuppbyggas efter 70 år, vilket också hände när israeliterna återvände till sitt land. Troligtvis dog Daniel och hans kompisar i Babel. Världsrikerna som kom efter det persiska riket var det grekiska riket och sedan det romerska som fanns även på Jesu tid. Det vi nu får vänta på är det himmelska riket. Hela tiden räknade Daniel och hans tre kompisar Sadrak, Mesak och Abednego med Gud. Och Gud hjälpte dem hela denna svåra tid. Och spådomar och besvärjelser och stjärntyderi, det varnar oss Bibeln för att syssla med. Räkna istället med Guds hjälp. För han vill hjälpa dig och vara med dig hela ditt liv. Precis som han var med Daniel, Sadrak, Mesak och Abednego.